Det skulle vara 26 grader här idag, men det här känns som 22 kanske. Ah, det är 23 kanske. Ja, ah, inte mer än så. 25. Inte 25. 24. Ah. 24, ja. Jag var närmast. Varför säger ni ja? Båda hade fel. Ja. Jag har ju aldrig fel. Gud, så jag såg på fem. Men jag har ju aldrig fel. Vad hade... Ta träspackel. Så gör det sen när det är klart. Så jag kapar den av den där. Så jag ska ju ta träspackel och spackla runt. Och sen tar jag... brun tejp runt, då blir det som en, vad blir det? Det blir som en ram. Brun tejp ram, så det blir jätterakt. Det blir som en ram runt, så jag med träspackel först. Så att det blir helt rakt först. Och det är så här, det blir liksom bruna belägg på tänderna. Jag vet inte om man ser så mycket. Ja, så, jag har precis ätit. Jag kanske har... jag vet inte hur vitt jag det. Mycket får du av Hellcase? En total spräcker. Eftersack. En jävla läcka det blev. Så, ska vi gå till... Nu fick inte jag med på streamen när Sampe bad om min autograf. Och jag sa att det kostar 500 spänn. Och han hade inte kunnat betala det. Men ni får klara utan det.